Jag heter Kristin. Och jag heter Vanessa. Vi är 14 år och bor i Tyresö som ligger utanför Stockholm. Och det är vi som driver vår YouTube-kanal som heter Saldarin. Varför inte Saldarin? För att hon heter Salla i efternamn, hon heter Valderin. Så vi slog ihop det och då blev det Saldarin då. Och vi valde att skaffa en YouTube-kanal för att vi ville testa något nytt. Lite mer... Det låter tentigt att säga satsande. Nej, men det är något annorlunda och mer roligt man kan. För att både vi bloggar och vi gör videobloggar på YouTube. Och vi tänkte inte liksom lägga upp alltså där blogg ju. Nej, såhär, hej idag har jag gjort det här. Så det får vara lite mer kreativt. Om ni vill så kan ni kolla in våra bloggar. Min heter Vanessa Valderin med 2i.blogg.se. Jag har precis börjat om på mitt. Jag har haft uppehåll under sommaren. Men nu har jag tagit upp den igen och den heter Salej med 2i.blogg.se. Ja, vad gör du på fritiden? På fritiden rider vi båda. På Tyres ryttarförening som ligger och löper från där vi bor. Och jag håller även på mycket med musik. Jag sjunger och jag spelar piano. Vilket inte jag gör, vet inte. Men jag rider och jag kommer träning också. Vi får brukar vara ute och träna tillsammans också. Vi hoppas att ni vill följa vår kanal och inte hata för mycket. Okej, vi kanske inte är så duktiga på det här, men vi gör det ju för ja, men precis. Det kommer vara videos här med varandra. Ja, lite... Vi får se hur det blir. Ja, precis. Ja, det var lite om oss då. Och om ni har frågor, vilket jag inte tror att ni har just nu, eftersom det är viktigt då. Men då kan ni kika oss. Jag menar, jag håller kär. Kika oss. Kika, så kika! Okej, ni kan kicka oss och du heter Vanessa Valderin och jag heter SSZALAQ. Våra Instagram... Nej, jag behöver inte säga. Kan jag skriva dem lite? Det blir jättebra. Och vi hoppas att ni vill följa vår kanal. Se vad vi håller på med. Just det, hon är modell. Jag har stått modell för högs. Har jag gjort. Det var jättekul. Okej, i alla fall. Ni får gärna ge er tips om vad vi ska göra. Vi kommer ha så här challenges. Och vi vet inte när, men nu när vi börjar så kommer det bli jävligt sent för oss. Så vi skulle jättegärna alltså behöva hjälp och sånt med så om ni har bloggar eller någonting, skriv gärna. Om idéer vad vi ska göra, vi tar om. Jag vet inte det. Det är sent. Lite sent, men ja.